Välkomna till Moderna Museets verkstad. Jag heter Jessica och idag ska vi skapa som Hilma af Klint. Skapa som... Vi kommer att använda en förlängd pensel och lite speciell färg som vi ska berätta om sen. Men först kanske ni vill veta lite grann om Hilma af Klint. Hilma af Klint var konstnär, forskare och medium. Hon utbildade sig till konstnär och var särskilt duktig på att måla porträtt och landskap. Men hon slutade att måla verkligheten så som den såg ut. Istället skapade hon abstrakta bilder fulla av former, färger, tecken och symboler. Hilma menade att målningarna var budskap från andar. Idag inspireras människor i hela världen av hennes konst. Just för att hon vågade skapa något nytt och lyssna på sin inre röst. Och det är jättelätt. Det man behöver är äggulan bara och lika mycket vatten som äggula. Och så några droppar ättika och pigment. Oj, kolla den åkte ner. Nej, kolla på det där. Det är den här gula som vi behöver röra lite till. Och vi har spänt fast ett stort papper på golvet och tejpat det så att det ligger still. Och det här kan man ju göra utomhus om man vill, eller på en lite mindre yta. Och när Hilma målade, då kände hon att det var en annan kraft som ledde hennes penseldrag. Så det vi ska göra nu är att blunda och låta penseln leda rörelsen. Det kanske blir ungefär som en dans. Det första steget är att vi kommer att göra snirkliga former. Sen kommer vi att färglägga det med färger lite senare. Sen kommer vi fylla i med färgerna i alla de här formerna som har blivit. Börjar det bli dags att fylla i? Där det fortfarande är blött, där kommer det att blanda sig lite. Så det är ganska bra att lämna rätt mycket vitt nu. Jag stod framför staffliet, så liten, så obetydlig, men inom mig välde en sådan kraft att jag måste gå framåt. Att måla och blunda var väldigt roligt, för på slutet fick man se vad man målade. För när man blundade så målade man ju, och på slutet fick man liksom se vad man gjorde. Hur gjorde man då? Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint. Du kan se det som ett experiment.